Idag var jag nära på att säga det till mamma. Vi satt bredvid varandra i soffan och tittade på TV. Jag flyttade mig närmare henne, öppnade munnen. Men jag kunde inte göra det. Jag skämdes för mycket. Istället sa jag det tyst i huvudet. Hoppades att hon skulle förstå ändå. Snälla mamma. Snälla hjälp mig.